inte. Vi börjar med Rovac som ser ut så här. Och jag tittade på Rovac senast den 14/5. Och då den 14/5 när vi var här borta så sa jag att just nu så är säljtrycket större än köptrycket. Men vi har en stödnivå här nere strax under 20 kronor, 19,50, 19,60 någonstans. Så länge den håller så är det goda förutsättningar för att vi ska få ett nytt utbrott uppåt och ett försök till att ta ut tidigare topp. Det tog ytterligare, vad tog det? En vecka ungefär. Ja, typ en vecka. Sen fick vi ett utbrott. Den här nivån testades av, höll. Vi fick ett utbrott, tilltagande volym. Och sen fortsatte kursen rejält med rejäl impulsstapel som faktiskt till att börja med tog ut den här toppen som vi hade här borta vid 33-34 kronor någonstans. Rekylerat ner, hämtat kraft för 20 dagars klivande medelvärde och testar av den här nivån kring 35. Jag var neutral här borta. Nu är jag positiv sett om 4 på det här nu då. Dock är det lite kortsiktigt överköpt så det kan vara läge för en liten kortare rekyl. Men om den kortare rekylen skapar en ny högre lågpunkt eller och se till att inte punktera 20 kronor så tror jag att det kommer vara bra lägen att kanske kliva på för uppgång igen i Rovac. Jag tycker utseendet är mycket positivt. Vi ser att dagsmomentum pekar uppåt, befinner sig i den positiva delen. Så det är mycket som talar för att den ska vidare uppåt tror jag.